Tjena hörni, nu är det dags för lite häng på Heron här med Tobbe. Och idag ska vi träffa en väldigt speciell musikgrupp faktiskt. Det vet du. Klä av dig nagen. Nej, titta här. Vilken kärra. Tjena grabbar, hallå. Välkomna hit till Heron City, hallå. Hur är läget? Okej, och DJ Hunk är här också. Körde bilen. Ja, vad ska ni göra här? Vi ska gå på bio, det är Hunk som har valt. Vad är det för film? Godzilla. Ska vi dra till foodcourten? Är ni hungriga? Ja, jag är riktigt hungrig. Thor sa att han har ätit en levande bläckfisk på Bali. Kan du toppa det? Nej, jag är alltså tvärt emot Thor. Jag har alltså barnsmaklökar. Jag, alltså min favoritmat är köttbullar och makaroner. Det här YouTube ni började med. Ladda upp videos, göra lite humoristiska musikvideos. Vill du bara berätta hur det kom sig? Alltså det första var ju, ska vi också säga, det var ingen, då gjorde vi ingen låt. Utan då gjorde vi musikvideo till andras låtar, typ så här 90-tals hits. Ni läppsynka liksom? Ja, höll på och larvade och spelade töntiga pojkband och allt vad det var liksom. Och, men sen när vi då hade gjort den första som vi la på Facebook bara, då bara, men ska vi göra en till och kan vi göra låten själv? Så gjorde vi Dansa i kul med jag föredrar att supa. Men det var rätt länge sedan, det var typ 2010. Men då visade vi inte våra ansikten, för vi tänkte ju inte att det här skulle bli någon grej. Vi ville bara göra något kul och vi ville egentligen göra något sjukt så här. Och hur har responsen varit från början? Responsen har alltid varit bra och så har den bara ökat och blivit större och större. Så det har varit så här. Därför är vi inte liksom, när folk frågar om vi är förvånade över hur det blev, då var ändå så att när man ändå såg att ja, men nu har 80 000 sett det här och 99% trycker tumme upp, då fattar man ändå att så här, ja, men om en miljon ser, då kanske det fortfarande är många tummar upp. Så att det var så här, vi var inte förvånade att liksom det hände, men det är klart att det var inget vi tänkte på eller räknade med. Hur kommer det sig att det är ni fyra i den här konstellationen? Alltså, vi är ju polare och hänger hela tiden. Ja. Så det var bara att när vi gjorde så bara. Alltså det var naturligt. Mm. När vi skulle göra video och då var det så här, ja men det är klart Thor ska vara med och det är klart typ sådär. Ja. Sen när vi började få spelningar, när det började bli så att folk hör av sig och vill att vi skulle komma och spela och så, då kände vi att så här, fan, vi måste ju ha en DJ. För det är alltså så här, vi vill ju inte stå och trycka på play och så här liksom fejka. Så att då var det så här, vi måste ju ha någon som kan spela. Och då så såg vi DJ Hunk. Eller vi fick höra talas om honom och då tänkte vi så här, men shit, han ska vi ha lätt. Han var utan tröja. Ja. Har han alltid varit så här snygg? Han föddes med shades och lurar. Hur mycket gör ni själva? Allt faktiskt. Och hur funkar det? Hur får alla lika mycket uppmärksamhet? Eller hur har ni tänkt? Vilka roller har ni? Alltså. Vi tänker inte så mycket på sånt. Alltså, så här, vi är bara oss själva och det är det som vi alltid har kört med. För det är så här, alltså, det är inte jobbigt för oss att vara med på saker eller göra saker. För vi är bara som vi är. Alltså, så här, och folk lägger ju märke till det också. Så att det är så här. Men det är klart i början, om det är första gången någon ser oss, då kan de tänka lite så, oh shit, Thor, vad gör han? Oh shit, har de andra hybris? Och alltså det, så här, det kan komma saker för att Johan är lite hetare, jag är lite lugnare och Thor är Thor och DJ Hunk pratar inte utan tröja. Så det är så här, det är ju tydliga roller, men det är liksom bara som vi är. Så för oss är det bara vad som vi är. Eftersom det är Johan och Krille som liksom eldar maskineriet, eller man ska säga, och så blir det ju de som svarar på alla frågor som är lite mer så här faktabaserade. För att jag vet ju inte svaren ens. Liksom. Och därför så. Vill du veta? Nej, jag trivs som det är. Så därför blir det att jag, ja, ofta sitter typ som nyss nu. Sa inte jag något på ett tag, men det är för att, ja. Och det är okej med dig? Ja, det är helt okej. Ja. Smakar maten bra? Hur bra som helst. Ja, det här stället, Indist, Heron City. Indist kök heter det. Här kan vi se Thor i framtiden kanske. Ja, lätt, lätt. Ska vi dra på bio? Ja.
på tal om bio och filmer och filmstjärnor och grejer. Ni var ju med i David Hasselhoffs serie på, eller hur? Ja, talkshow. Hur var det? Hur kommer det sig? Vad var det för grej? Alltså de hörde av sig och ville vara med oss på något sätt. Det var det som hände liksom. Och så hade vi ju ett gammalt klipp från en video när han var med. Så det var ju perfekt liksom. Det passade ju jävligt bra liksom. Det fanns ingen tvekan om att... Nej, absolut inte. Han är kung. Ni får det skithärligt här på bion. Köpa lite snacks och grejer. Och så ses vi sen efteråt. Ja, ha det gött då. Chilling. Hej då.